Fantastiska boenden, demensboenden båda två. Min svärmor bodde på Fruängsgården i södra Stockholm. Hon dog nu i höstas. Och hon hade... Förlåt? Jag sa ingenting, jag bara lyssnar. Ja. Hon hade ett jättefint boende, tyckte vi, och en fantastisk personal som tog sig tid, som var vänliga, snälla, uppmuntrande, som alltid bjöd oss på kaffe, som hade bakat kakor till eftermiddagskaffet. Och det var ett lugn och det var vänligt och snällt alltid. Vi hade ingenting att klaga på. Jag är inte den som inte vågar sätta ner foten och säga ifrån. Vad underbart! Ja, men det behövdes inte här. Nej. Faktiskt inte. Vi hade absolut ingenting att klaga på. Och den dag hon dog, och när vi kom på kvällen, då hade personalen gjort ordning och tänt ljus och